Kanske. Märsta samtidigt då. Jag har inte riktigt bestämt på. Vet du om det är en tävling första linjen? Förutom... Eller vad är det? Strömholm? Ja, just det. Jag är svårt att få åka. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag väger på den här lilla så. Det känns som att det står liksom mitt i vägen. Ja, vi ska ha 2 till. Ja. Det är långt bara också. Vi kan inte springa vägen dit. Oj, jag fastnade i toaletten. Fick du på de här undersidan? Så vet du, det gick tillbaka. Jag var skrik mot dig här i fredags, tror jag var. Vad skönt. Ja, då kanske du vill fortsätta. Oj, vad högt han var över. Och nu missar jag filmade. Du hade fastnat på jobbet, sa han. Ja. Det är utsvitt att man kunde hålla på med sånt plats. Jobba, ja. Ja, en kvar nu. Ja. Bra, Petra!